Jeppe, vi står strax för 25. Vad är det som har hänt? Tingeling och välkomna tillbaka till vägen till Valencia. Sista veckan inför maran. Så nu är det bara 6 dagar kvar så att det börjar dra ihop sig. Det har ju varit mycket annat som har kantat som man har tänkt på de här sista veckorna. Som har gjort att man inte har längtat till loppet ett dugg. Men jag skulle säga att det har blivit en vändning idag. Och nu mitt under dagen så har jag faktiskt börjat längta till loppet, vilket känns som en positiv grej att allting börjar släppa i kroppen och att det ska bli jävligt kul att springa. Det har jag faktiskt inte känt de sista veckorna nu när sjukdomen och sånt kom, så har det liksom känts ganska mycket ångest inför loppet. Men nu känns det som att det har vänt och jag har börjat längta tills att ställa sig på startlinjen och dra iväg. Så den här veckan så blir det ju inte så mycket löpning inför morgon, så att lite lätta lunkar. Så jag har varit ute idag på en morgonlunk och så har jag varit upp till Leif Tellberg och fått lite massage och gått igenom kroppen. Och kroppen är ju bra skick skulle jag säga. Det är väl lite höftböjare som är korta på mig, men de är lika korta på bägge sidorna, vilket är ett gott tecken. Men kroppen är bra och det tar jag med mig in mot loppet. Sen senare idag så blir det en kort eftermiddagslunk på bandet nere i källaren. Det här är en sak som jag brukar göra. Jag brukar gå tillbaka på Strava och kika på all träning jag har gjort. Men nu till och med så kan jag ställa mig på bandet och vara en sån narcissist att jag ser på mig själv på all träning jag har gjort. För att få lite självförtroende. Skönt att det var klart. Och så ska jag testa lite farthöjningar i något väldigt spännande som kom på posten idag. Så det här är en sko som kommer släppas i februari som jag eventuellt kommer springa maran i. Så vi får se hur den känns. Det blir antingen den här mysteriska skon eller Rocket X2. Så vi får se hur det känns, men den känns väldigt skön att ha på sig. Känns väldigt lovande, så det ska bli kul att testa och springa i den. Något mer än så kan jag inte säga om den. Så den här veckan blir ju spännande nu att se hur det kommer gå på maran. Jag är väl inte 100% säker på hur det kommer gå. Och det är man ju aldrig. Men med den här med förkylningen och allting så hoppas jag att i princip allt lämnar kroppen. Och känner jag mig så här bra nu så borde det lämna kroppen tills på söndag när det är dags. Jag åker ner till Uppsala antingen imorgon kväll eller på onsdag morgon. Tyvärr så finns det ju ingen asfalt att springa på där heller. Så att det får vi vänta med till på fredag när vi flyger ner till Valencia. Så jag hoppas att det går bra på söndagen. Troligtvis så vet ju de flesta redan om resultatet när det här kommer ut. Jag vet ju inte det nu för det är ju måndag på loppveckan. Så att ni vet ju mer än vad jag vet när jag sitter och säger det här. Och den stora frågan som kanske alla har nu när det börjar närma sig. Kan du på spanska då? Ja, det kan hända. Por favor. Gracias, señorita. Ja, jag kan inte så mycket än. Jag hoppas att ni ser fram emot den här sista veckan nu och ser hur det går. Det är ju så, jag är ju jätteglad för alla som hör av sig och alla som har hängt med. Och som liksom har hört av sig och tycker att det här är kul att jag har delat med mig av det. Så det värmer väldigt mycket i hjärtat. Nu har det blivit hög tid att fixa till en liten maratonmustasch. Sådär, en skön morgonlunk idag, så det blir bara en enkel lunk på 10k. Väldigt skönt med lite frost i mustaschen. Så att hoppet lever, fortfarande pigg
Så att det känns gött. Och skorna kändes typ i tipptopp igår, så att det blir nog eventuellt de i Valencia. Ska testa dem på asfalt sen när vi kommer ner på fredag bara innan jag bestämmer mig. Jag var ner till Patrik Karlsson idag på Swedeprint och fått lite tryck på tävlingslinnet, pannbandet. Så nu blir det snygg som fan på start. Så håller jag på och packar här ute. Det är väl i princip det värsta jag vet. Det enda som är värre, det är att packa upp. Ute på roadtrip och kom precis ner till Uppsala. Och när jag svängde in i Uppsala så kom jag på att jag har glömt passet hemma. Oj, så nu har jag gjort efterlysningar om någon åker ifrån Äppelbo ner mot Uppsala som skulle kunna ta med passet ner hit. Eventuellt så går det att skicka med någon expresspost, men det vet jag inte om jag litar på 100% heller att det hinner fram. Så nu håller jag bara alla tummar att någon ska ner hit. Det vore mardrömmen att jag får lov att sätta mig och åka hem och hämta det. Nu har vi varit på IFU i Uppsala inomhus, 200 meters bana och sprungit 2 gånger 200 meter, så tog jag som inbakat i uppvärmningen. Sen 2 gånger 2 kilometer och 2 gånger 400 meter för att liksom få mjuka upp kroppen och köra lite snabbare. Tanken är att jag brukar köra de här lite snabbare än marafart, men nu var det ganska mycket snabbare, så det var väl ner mot 2.55 fart på 2 kilometrarna. Sen var det 1.03, 1.04 på 400-ringarna, så att det är väl 2.40 fart eller någonting. Men det kändes ganska bra. Lite rostigt känns det väl, men ändå helt okej. Så att det var ett gott tecken på att kroppen funkar. Det inte kändes för jävligt. Sen sprang jag i de nya skorna också som kändes jäkligt bra. Så att det blir nästan 100% sannolikhet om i Valencia. La ut det på en Äppelbo-grupp på Facebook. Direkt jag svängde in i Uppsala och fick 118 som delade inlägget om någon skulle ner till Uppsala som kunde ta med ett pass. Så Jocke var schysst och tog med det, för han skulle ner och jobba på järnvägen. Så jag kunde åka till Sollentuna och hämta upp det här. Så att nu har jag det i handen, så det är skönt att kunna andas ut där. Vilodag igår och nu är vi på väg Alicante först. Sen till Valencia. Så där, en skaka ur benen lunk i Turian. Det känns inte 100, men det gör det ju aldrig de här lunkarna dagen innan. Men skönt att få sprungit ur resan. Jäkligt skönt väder, jäkligt blåsigt idag, men det ska inte alls vara så här de kommande dagarna. Jag ska hålla tummarna för att det håller i sig så det inte blir så vilt som det är nu. Men det ska inte vara så. Tillbaka till hotellet som ligger 1,5 kilometer från Turian. Att springa i städer med trafikljus och alla möjliga håller fan det värsta jag vet. Vi är ute i Gok i Valencia och ska hämta nummerlappar och se nu hur mycket köer och skit det är här ute. Hur mycket kaos det är. Men vi hoppas att det ska gå smidigt så vi får be oss tillbaka till hotellet och lägga oss i sängen. Nästa på hela resan. Så jag stannar precis och filmar vid diskot här i Turian. Jag var ute på en sista lunk nu med lite Sprite. Hopp och lek. Känns väl ganska bra. GPSen var helt väck så att jag har inte en aning om hur fort jag sprang. Fartblind nu. Knappt och sprungit snabbt på 3 veckor så att det känns tufft. Jag vet att det finns lite pacers som jag skulle kunna få nytta av så att det kan vi gå in på sen och ha lite för taktik på loppet när jag kommer tillbaka på hotellrummet. Syns väl där så att nu börjar det dra ihop sig 25 dagen innan loppet. Så nu är det inte så mycket mer att göra än att bara böna och be att det ska gå bra. På tekniska mötet som var online så
fanns det... Very important third group to break to 8:10. Fourth group for those who are just missing the Olympic qualification time but still want to run fast. Den långsammaste herrpacern skulle gå för 65:30 till 65:45. Och på ett sätt så känner jag att jag vill inte åka ner hit och på ett sätt fega. Att mer att det får bära eller brista, så jag är väl sugen att gå med där så länge det känns hyfsat bra. För det är ju så, hamnar man, det kommer ju att bli grupper lite lägre bak också säkert för 66 och 66:30 halvvägs. Men de klungorna är det stor risk att då måste man hålla lite koll själv på klockan och liksom alltid vara vaken på att det går tillräckligt fort eller att det inte går för fort. Troligtvis ha ett ansvar att hjälpa till. Och på ett maraton, de bästa maraton som finns, där är man inte tänker på hur långt det är kvar alls så länge som möjligt. Börjar man tänka innan halvvägs, så då är man nästan lite halvt rökt redan då man börjar tänka på hur långt det är kvar och allting. Så att det gäller bara att fokusera på att bara transportera kroppen så snabbt som möjligt och så energisnålt som möjligt och inte tänka på någonting. Sen mot slutet på ett maraton så kommer man börja tänka på andra saker och tankarna börjar skena iväg. Men det är liksom att försöka hålla tankarna borta ifrån det så länge som möjligt. Så att klarar man det till halvvägs så är det bra. Klarar man det till 25 så är det riktigt bra. Och klarar man det till 30 så är det extremt bra. Innan man börjar fundera på hur långt det är kvar och demontankarna börjar dyka upp, så är det jäkligt skönt om man kan hålla det borta så pass långt. En ganska viktig grej för att det ska gå bra. Börjar du tänka redan efter 10-15 kilometer hur långt det är kvar, så då blir det jobbigt mentalt. Och då, när det är 10 kilometer kvar, så kan man lyckas brotta bort de där tankarna. Men börjar de komma redan efter 10-15 kilometer, då är det i princip omöjligt att hålla bort de tankarna och då kommer det bli extremt mentalt tufft att springa så länge. Så målsättningen är väl imorgon att, om det känns bra, att gå med i den gruppen. Men vi får se också att det får man väl känna på startlinjen hur det känns. När jag har varit ute och sprungit nu och sprungit lite strides och sånt, så har det väl känts bra. Det är väl alltid de här sista passen inför maran, så har man lite ont i en fot och du har lite ont i någon höft och lite sånt som man känner, men det känns alltid och sånt brukar helt och hållet försvinna på när väl startskottet går, så att det tror jag inte är någonting. Sen känns det väl bra med förkylningen och allting, men jag har ju inte sprungit i maratonfart knappt på 3 veckor, så att det blir väl spännande att se hur det känns. Men förhoppningarna är väl att det ska kännas jäkligt lätt och att man ska kunna ta sig igenom så länge innan man behöver brottas med demoner, så ska det nog gå bra. Så det blir att ladda på med lite pasta och sånt ikväll nu, så att då ska depåerna vara fulla för att få ur ett bra lopp imorgon. Så ska vi spänna bågen förhoppningsvis och springa så snabbt som det på något vis går, så får det bära eller brista. Skulle vi ha oss lite pasta här ute i Valencia, men det var tydligen fullt på alla restauranger där vi kunde få det, så att det vart en kvällspromenad här, en romantisk kvällspromenad. Sen har vi beställt Uber Eats till hotellet nu med pasta, så jag hade kunnat ligga kvar där istället för att ha gått en sväng. Blivit besvikna, men pastan kommer. Lyxrestaurangen, romantiskt. Det är en halvtimme kvar till start. Till värmningskällaren här. Sen har jag joggat lite och sen blir det lite populär strides nu och sen. Sen är det bara bön och be. Känner mig lagom anspänning. Sen känner på ett sätt då att det kan gå hur som haver. Det får det jag också. Så att jag ska ut där och försöka ha kul. Försöka springa så snabbt som det går. Så vi syns väl efteråt. Tyvärr, jag sa ju när jag spelade in förra filmen att här kom Jeppes klunga, men då var det bara den andra hokalöparen där. Ja. Jeppe, vi står strax före 25, vad är det som har hänt? Ja, nej, benen sa bara stopp. Så det har nog varit lite för lite löpning de här veckorna sedan efter sjukdomen. Och ändå såg du ju och lät och den lilla han talade med dig vid 16. Här kommer förresten Jan Börjesson. Kom igen Jan, som håller 3.15 med kilometer nu är bäst och sämst då. Förlåt, vid 16 är fortfarande helt lugnt. Ja, nej, det kändes liksom hur bra i kroppen som helst. Jag inte liksom varit tung i andningen eller någonting, med rätt som det var så tog bara benen helt slut. Så att det försvann
det gick bara långsammare och till slut så kände jag att det gick i 330 fart liksom, att det bara försvann all fart. Då var det inte värt det längre, eller? Nej, då kände jag, tänkte först jag skulle springa till mål. Men det hade ju blivit lugn jogg i 4 minuters fart och jag kände att det var lika bra att kliva av det. Ja, det blir mer än göra en Uppsala till med springa för 2 kilometer på någon slags 90% fart. Nej. Det är framförallt inte ett Arlanda. Nej, Nej. jag kände det bättre. Det gick inte så värst bra. Kändes hur bra som helst i kroppen fram till 18-19 kilometer. Jag kände mig så jävla pigg och liksom kände mig inte ett dugg muskulärt slut och inte in i kroppen heller. Men rätt som det var som var bara slå på en strömbrytare och så dog benen helt. Så att det var... Jag höll på att fundera på om jag skulle springa till mål eller hur jag skulle göra. Men alltså all fart bara försvann så att det var som att trampa vatten. Liksom all kraft försvann. Men på ett sätt så är det skönt att jag var liksom lite så här mentalt redo på att jag skulle kliva av. Och jag hade väl gett mig tillåtelse att göra det också om inte det kändes bra. Men jag tror inte att det här har något liksom att jag känner mig sjuk. Men man vet väl aldrig om det är liksom någon sjukdom kvar i kroppen eller om det är... Jag tror det mer det handlar om att jag inte har sprungit så mycket de sista veckorna. Jag svarar ju bra på att inte trappa ner så mycket på träningen inför lopp. Så att det var ju synd att jag istället att jag fick lov att trappa ner mer än vad jag brukar göra. För det var så konstigt idag att det kändes så jävla bra fram tills att det bara sa klick. Det var inte så att jag tyckte att energin i kroppen försvann utan mer att det var bara benen som helt dog. Det är ju inte så jävla kul att sitta och prata om det här. Jag kan prata mer om det längre fram. Jag kan sätta mig ner och analysera loppet lite grann, men nu är det bara... Det har väl gått kanske en halvtimme, 45 minuter sedan jag bröt, för det tog ett bra tag innan jag tog mig hit. Jag kunde ta mig in i callroom fast den inte var så långt bort, så fick jag lov att gå runt allt gärna elände för att ta mig hit. Känns ganska jobbigt. Fattar fan inte. Det nästan känns bättre om kroppen hade känts skit från start, men det var där när kroppen kändes så jävla bra. Och det kändes som att det svarade. Och att det kunde flyta med i klungan. Så jäkla bra från start. Sen att det liksom bara la av allting.